vecka här på Gravid vecka för vecka. Och för oss är det vecka 21 som vi har gått in i nu. Och vi avslutade ju förra programmet med att säga att jag mådde så himla bra och att nu kör vi. Vi blickar vi framåt och vi skulle bland annat kanske då vara hos min PT den här veckan. Som sagt, jag fick äta upp det ganska så snabbt. För bara ett par dagar efter vi hade filmat så fick jag komma till min barnmorska. Då de hade glömt att ta lite prover på mig. Och det visade sig att jag hade lite låga värden, blodvärden och även lågt blodtryck. Så jag fick börja med järntabletter. Och det måste jag säga, det gjorde ju susen för min del. I mitt mående, mitt och bebisens mående. Och vi fick ju då börja med det här. Och jag är ju lite känslig i min mage. Och det gjorde att jag var lite nervös på hur kommer det bli med järntabletter. För många som säkert har varit gravida eller är och äter järntabletter vet att man kan få lite av en hård mage och ja, att det kan göra lite ont och att det blir problem helt enkelt med det. Så därför så fick jag tips här av min barnmorska på de här Nifrex som skulle vara ett bra receptfritt läkemedel mot järn som just vid de här tillfällena, om man har en liten känslig mage. Och de kan jag absolut rekommendera. Det har fungerat jättebra. Sen har jag varit ganska noga med att inte äta ja, saker som gör magen hård utan försöker hålla mig till sånt som hjälper magen på vägen. Men kan absolut hett tips för alla ni som ska börja med järntabletter. Annars då, varför är vi inte på gymmet idag? Jo, för att livet har ju sin egen lilla gång och det funkar inte så bra för vi har hamnat i någon form av influensa som vi fick redan för en vecka sedan ungefär, där Henry insjuknade i hög feber och kräktes och sen även Linus. Så det har varit liksom en kämpig vecka där vi har, det har gått så här i febertoppar och det har varit allmänt kaos. Men nu börjar det lugna ner sig, Henry börjar bli lite piggare, han är fortfarande ganska så snuvig och hostig och har fortfarande lite grann feber. Men vi hoppas att det ska vända ganska så snabbt. Tjena Linus! Hej! Hej! Får jag zooma in här och se? Här har vi Linus förberett. Är det en form av pasta det här nu då eller? Ja, det är det. Glutenfri pasta. Ja. Gjort med majs. Vi äter ju gluten och laktosfritt här hemma. Och du säger ju det också att vi har eller liksom du säger att du blir mycket tyngre i magen med vanlig pasta. Precis. Ja, så nu ska jag börja göra såsen. Så bara olja typ i hoppanna. Och då bara lägger vi alltihopa på en gång. Så det liksom jäsa lite. Det här är en ganska enkel att göra, eller? Ja, absolut. Man kan ju ta vilka grönsaker man själv tycker om. Man kan ha sparris och lök och vitlök och sådär. Sen ska man ha citron. Och så spara citronskalet senare. Det här du skalar av nu som man blandar ihop med senare, okej. Okay. Jag tar i all den mäska. Sådär. Nu önskar man att man hade så här doft-tv, för det luktar så fantastiskt fräscht och gott med citron, tycker jag. Ja, och så häller jag i lite matbärgningsvin. Samt viskade. Så det kan man ta lite om man känner hur mycket man vill ha. Lite salt och peppar.
Så nu sen så ska vi hälla av pastan och så blandar det och steker till pilgrimsmusslorna. Mm, precis. Och det här är ju... Så gott! Eller kammermusslor. Precis, det här är huvudingrediensen i dagens pastarätt. Så, då ska jag steka pilgrimsmusslorna här. Så. Men samtidigt tänker jag att jag tömmer i pannan. Och den blandar ihop sig med den här citronsåsen. Försöker vända runt ut. Så kör vi de här. Citronen som jag hade sparat från innan. Och så bara hacka den här kylen så att den blir lagom tillmätten. Så bara lite salt och peppar. Lite egen smak. Och samtidigt så ligger det här och gottar till sig nu då. Den här citronsåsen. Och du har ju gjort en... Det blir inte så där jättemycket sås utan det blir mer krämig pasta. Ja. Så nu så blir det bara att ta ner det här. Det är goda. Sen har jag valt till denna gången med att ta i... blanda i lite räkor. Jag tänkte, för det är inte alltid man kanske gillar pilgrimsmusslor eller man gillar räkor eller vad man nu tycker. Så då kan man faktiskt ta det som man själv känner för. Så då blandar vi ner allt gott det här goda. Så det var både bladpersilja och citron där då, eller det här citronskalet? Ja, precis. Idag är det ju en dag mitt i veckan, men vi lyxar till det. Vi tycker att det är vi helt klart värda efter en sjuk vecka. Nu när aptiten börjar komma tillbaka liksom, ja, så känner precis. Man att då är det dags. Så får vi se. Så något sånt kan det se ut. Här har vi Linus kök. Med, vad heter det? Vad heter det? Citronpasta med läckerheter från havet. Mm. Prova det gärna. Och detaljerat recept kan jag skriva ut sen ner det här i kommentarsfältet. Ja, men absolut. Vi kan försöka fixa en liten, antingen att vi skriver det i bion här eller om man ska skicka en liten kommentar eller så. Så ordnar vi det. Vi vet att det har varit lite dåligt med ljuset i de här filmerna. Men ja, jag vet. Vi tänker på det till nästa hus. Då jäklar ska vi ha massa ljus. Och jag tror både jag och Linus gillar när det är lite så här mysbelysning. Så vi har inte skaffat så mycket ljus kanske. Men åter till magen. Vecka 21. Bam, bam. Här har vi magen. Vecka 21. Här ligger den. Det har börjat sparka som attans i magen, kan man väl säga. Och även Linus har märkt av en hel del sparkar faktiskt. Och det känns liksom förvånansvärt. Så bara kändes det som att det kom jättefort. Men, ja, det kände jag nu tidigare veckan. Var det som du ropade på mig när du satt i soffan. Och liksom den känslan när man får känna första sparken så. Men lite som du sa så... tiden har sprungit så himla fort, så därför kändes det som, ja, det är fantastiskt. Ja. Och den har, bebisen har hittat mammas urinblåsa i alla fall, så den vet ju vart den ska sparka. Men det är jättehärligt, jättegod känsla. Och ja, nu ska vi njuta av en fantastiskt god middag som du har gjort till oss idag. Precis. Och håller tummarna nu för att både du och Henry ska... vara friska. Ja.
Nu går vi mot friska tider. Ja, precis. Inte den här vabrare som alla pratar om, utan det har vi haft nu. Mm. Nu jäklar ska vi blicka framåt. Och så hoppas vi att det här träningspasset kommer lite längre fram helt enkelt. Det tar vi någon annan gång. Ha det så bra. Glöm inte att följa alla andra här på Gravid vecka för vecka. Och även på kanalen Familje vecka för vecka. Där ni får följa med de som har varit med tidigare på Gravid vecka för vecka. Och se hur det är i familjelivet. Jättekul och spännande det är. Och kommentera gärna. Har ni idéer på vad ni vill att vi ska prata om eller så kom med idéer. Det är alltid bra. Ha det så bra. Hej då! Hej då!